Gott folk, välkomna till den video. Vi befinner oss som sagt fortfarande i Los Angeles. Och i den här videon tänkte jag testa lite olika klassiska hamburgerställen. Det finns väldigt mycket olika burgarställen här. McDonalds, det är här liksom det grundades. Den första donken någonsin kom ifrån Los Angeles. Där har vi en grej. Och jag har sökt upp att det finns massa andra burgarställen som är jävligt intressanta, som jag gärna hade velat testa. Så idag kommer det bli en liten burgarjakt i Los Angeles, tänker jag. Alltså runt om här. Och lite olika städer runt omkring och utanför och så vidare. Välkomna hit. Glöm inte att tumma upp. Subscribe om ni är nya. Och så vidare, och så vidare. Så kör vi igång. In-N-Out! Det här stället är så fram emot i många, många år. Jag har sett så mycket folk, amerikanska youtubers som har käkat på In-N-Out. De säger att det är det bästa, bla bla bla. Och det är många som jämför In-N-Out med Shake Shack. Och Shake Shack är jävligt bra. Grabbar, vad känner ni kring In-N-Out? Är du taggad på det? Ja, det ska bli intressant alltså. Ja. Det ska bli intressant. Lite American burgers. American som American, men det är ju inga smashers, tror jag inte. Jag tror det är smashat där. Jag kommer inte ihåg, det var länge sedan jag kollade när de gjorde sina burgare. Men det är ett väldigt hypat ställe. Alltså det är verkligen typ alltså, topp 3 i USA liksom, på den listan. Är det så? Ja. Nej, men alltså In-N-Out är liksom the shit liksom. Alltså, den här bilkön är... Oh, det ser ut som att det är en på motorvägen. Du är långt ner. Nej, jag går inte in där alltså. Vi får inte andra bil alltså. Vi ställer oss i den här kön och kämpar. Jag är hungrig som i helvete. Kom nu. Vi är så hungriga. Och det är så mycket mat. Det är så mycket mat. Man får ju så här. Det är lite sån här bebislåda liksom. Jag vet inte hur vi ska få plats här. Nu har det blivit dags att testa In-N-Out. Jag plockar en cheese. Så In-N-Out, cheeseburger. Lite customized för det är så man bygger sina cheeseburger här. Eller alla burgare här implicit. Man kan ju välja bara standard om man tar till exempel en sån här. Men när det kommer till cheeseburger, det vi kollar på, så måste man typ customize om jag fattar rätt. Den här burgaren kostar $3.50. 35-40 kronor. Så kör vi. Helt på tal. Jag hade gärna velat ha dubbelfukt på det här. Gärna. Det var väldigt mycket luftigt och brödigt. Det var jävligt bra. Alltså riktigt bra. För priset. Mjukt bröd. En dubbel patty. På den här. Det var jävligt bra. Men jag tycker ändå de lever upp till hypen. Alltså så här, inte att de är världens bästa burgare, men att det är ett schysst snabb burgarställe liksom. Alltså absolut. Det här är ju inte, det här är ju ingen lite på batt, liksom. Det här är ju ingen batt. Det är ju det som är skillnaden. Tack och hej härifrån. Ja, men vi hör det. Ja. Yeah, gott folk! Vi har kommit fram till något som jag tycker är sjukt, sjukt häftigt. Så här bredvid mig har vi världens äldsta McDonalds. Utan, alltså det här är liksom världens första McDonalds-restaurang som vi står här just nu vid. Sen 1953 har den här varit öppen och de har sålt över 500 miljoner hamburgare. Vi käkade på en annan McDonalds för några dagar sedan här i USA. Jag tycker faktiskt att det är lite bättre på McDonalds här än vad det är i Sverige. Men vi får se om de gör det med extra kärlek här också. Så det ska bli intressant. Det verkar vara så att man beställer här då, och så får man gå in där och käka. Jag kommer köra på en cheeseburger och typ en Big Mac, tror jag. En Big Mac? Uff, har en Big Mac där? Ja, men det tror jag, men det är väl en... Det är en tradition. Ja, det är det. Ja, exakt. Men det är nog då man två liksom... Alltså riktiga så originalgrejer, typ, tänker jag. Ja, men det är väl bra. One cheeseburger and one... Big Mac. So this is like the oldest McDonald's in the world. Oh shit. So we traveled all the way from Sweden to try this. All the way from Sweden. En Big Mac, en medium stor cola och en cheeseburgare, $10. Det är nog det billigaste burgaren eller käket hittills med resan, tror jag. From Sweden. Sweden. Yes, sir. Sweden all the way. All the way from Scandinavia. And you? Norwegian. No, oh, yeah. Så du förstår vad jag säger? Yeah. No, my dad's Norwegian. Oh wow. I was coming here in the 60s with McDonald's. Oh wow. We had 20 cent hamburgers. 20 cents? 20 cents. 15 cent regular hamburger and 20 cent with cheese. Was this like the best burger place in the city? Oh yeah. Yeah, alright. Best price. And now? I still love it. You still love it, you still love it. And that's great. All the habits never die. Can't get it out, right, right. King, as a king. Hi, right, nice meeting you guys. Yeah, you too, you too. Have a great day. Welcome to America. Thank you so much. Someone has experienced. He came here and it costs 25 cents. So for years, it's going up. Oh, this is the oldest McDonald's restaurant in the world. Went to original opening in Hamburg. Oh, I'm only the big look at it. Pretty good.
får lite souvenirer och grejer. Det här är helt coolt alltså. Ser ju gammalt det. Kolla muggarna liksom. Ja, jäklar du. Kör vi kingen, nu kör vi. Let's go. Men jag tycker det är ändå lite coolt hur det fungerar. Det är liksom, de har två olika byggnader verkligen. Det har jag aldrig sett tidigare. Från början så kunde jag inte ens gå in här och äta. Av det jag har läst och sett liksom. Utan det var bara, antingen så kom de med bilen och körde drive-thru tror jag. Eller så kom de bara hit och gick, alltså stod så här, tog det mat och gick. Du kunde inte liksom sitta här och äta. Sen tror jag de byggde till det där, alltså något år efter. Man kunde sitta här och käka också. Men det ser helt annorlunda ut om man jämför med de andra donken som finns. Alltså loggan ser ju inte ut som den vanliga donkenloggan. Men det är coolt att de liksom fortfarande har kvar där, att de inte har ändrat om den. Över 500 miljoner burgare. Det är helt sjukt. Ska vi se här då. Vi börjar nog med Big Macen. Det ser inte jätteroligt ut, om man ska vara helt ärlig. Men, inga sura miner. Det smakar typ 60 år gammalt alltså. Det var bra. Vad nice. Cheeseburger. Jag äter alltså aldrig donker verkligen. Så jag vet inte riktigt så jävla bra jag på att jämföra det. Vilken jävla stekyta. Faktiskt, vet du vad donken säger? Det här är sjukt. Ja, eller hur? Cheeseburger, smak cheeseburger. Det sjuka egentligen är, alltså tänk många butiker och drive-thru och sånt som har alla så här, efter man har varit ute och grejer, man stannar och köper. Allt började här, där vi sitter just nu. Ja. Och nu finns det liksom i hela världen. Men jag kan inte släppa det. 500 miljoner burgare. Coolt att vara här. Det är ändå legendariskt. Alltså McDonald's är helt där. Det är de som typ varit de som har startat hela burgar. Inte bara det. Burgartrenden i hela världen. Alltså egentligen. Inte bara burgar utan just. Alltså snabb mat överlag. Just den här grejen att du kan gå och beställa mat och bara du får det och sen är det klart liksom på typ 5-10 minuter. Jag tror att det var McDonald's som började med hela det här konceptet. Jag har svårt för cheeseburgare. För några år sedan så fick jag för mig att jag skulle mixa cheeseburger med vatten i en mixer och dricka det. Ja, alltså det jag fick upp spya i käften och bara efter det kan jag inte käka cheese liksom. Så det är lite svårt för det. Men Big Mac var trevligt. Då har vi kommit fram till nästa. Original Tommy's Famous Hamburger. Det här öppnade 1946. Dock är inte det här den första restaurangen de öppnade. Den öppnade de ungefär, ja, vad är det, typ 2 mil härifrån. Lite mer fun fact är när de öppnade sin första restaurang så öppnade de inte. Deras andra restaurang de öppnade de 1971. Så det tog väldigt lång tid innan de öppnade till restaurang helt enkelt. Det här stället är extremt gammalt och det är känt för att de ska ha en speciell chilisås som de ligger på typ alla burgare här. Och jag visste inte jättemycket om det här stället förrän jag sagt upp om det. Men det är ett populärt ställe som var, alltså har varit superpopulärt hur länge som helst. Och idag tror jag de har över 30 restauranger runt om i USA. Nu ska vi in och testa det för första gången. Det ska bli intressant. Jag har sett lite bilder och grejer. Det ser inte super nice ut kanske. Men det ska ändå bli intressant att testa det. Så jag tycker att vi kliver in och kollar. Det luktar såhär chili. Ja, det luktar ju... Det luktar gammalt. Det här gillar vi nu. Ja, det är det. Ja, för fan. Alltså, det är chili på varenda burgare. Ser ni på menyn? Det är så chili. Vad är det? Vi har menyn. 2 burgers. And we want to try out the most, like, famous burger. Like, the most popular burger. Ja, det var mycket sås. Ser du? Det är för mycket, alltså. Rejäla burgare här alltså. Det blir jag och Kasper som kommer testa de här burgarna då helt enkelt. Det ska bli... alltså känner du vad den väger? Ja, det här är fan... Det är en rejäl jävla pjäs. Fan men fy fan kingen. Är det snuskigt? Jo, alltså det ser ju inte nice ut alltså. Så de här är typ kända för sin chilisås. Alltså det är bara bröst och bli kladdig alltså. Det är, ja, så är det ju. Det här luktar ju chili con carne hela vägen. Ja, jag tar väl ett bett här då. Nej. Det smakar chili con carne. Ja, det smakar chili con carne. Alltså det smakar lite så det smakar så som det ser ut. Jag är ledsen men jag kommer inte äta mer. Mm. Det var verkligen inte bra.
Alltså brödet var riktigt jävla konstigt. Alltså det, jag vet inte riktigt hur jag ska förklara hur brödet var. Alltså det var så populärt. Värsta jävla kön här i drive-thru, jag fattar inte heller. Den här chili con carne-grejen är på varje burger de har. Du kan ju säkert be om att ta bort det, men det är ju deras grej liksom, så det ska ju vara det. Nej, alltså jag vet inte. Alltså kvaliteten på typ allting här kändes bara jävligt dåligt. Jag tackar. Alltså ser ni det här? Är det här någonting ni där hemma i tv-rutan hade velat smaska i? Jag vet inte. Det här var... Ja, det här var inte bra. Det var lite skadigt. Det var inte bra. Men det smakar av bokstavligen som du vet, såhär skolmaten, såhär chili con carne. Ja, på en riktigt dålig burgare. Aj, fuck alltså. Fram till ett nytt ställe. Det här heter For The Win. Det här ska vara alltså ett av de typ 3-4 bästa ställena i hela LA, säger folk. Logan Pauls poler Mike, han testar ju också jävligt mycket burgare. Och han säger att det här är det bästa stället i hela LA. Jävligt taggad på det här, det ser riktigt bra på bilderna. Och jag har fortfarande kvar den här äckliga burgaren från Tommy. Jag är taggad på det här, det ska bli riktigt nice. Det var ingen bra första känsla. Nej. När vi klev in här. Det var jävla vad han blev arg för att vi filmade. Det gick ju sig rakt av. Men vi kom överens med att vi får filma om då ingen av dem kommer med bild. Men vad, jag kommer ta en... vad är det mest klassiska här då? Man vågar nästan inte ens fråga dem. Nej, jag tror inte det heller. Det är jävligt schysst det här. Det ser jävligt bra ut. Jag kör en dubbel cheeseburger. Det är väl det typ mest klassiska här. Jag beställer det och så hörs vi och ses när den är redo att servera. Jag vet inte vem... Vad är det för kille som, alltså om han typ äger restaurangen eller om han bara jobbar där, men han är jävligt, alltså nu skämtar jag inte, alltså extremt arg och otrevlig för att vi filmar. Och vi sa det bara, du behöver inte komma med i bild, vi filmar inte dig, vi bara filmar liksom att vi är här inne, vi vill filma typ lite på grillen och flippa början och grejer. Sen efter mycket om en så sa han okej till det. Och sen när Oscar då började filma och flippa burgare så säger han till mig, han bara, jag sa att du inte fick filma. Jag bara, va? Ja, det var ju okej. Ja, jag har ingen aning, skitkonstigt alltså. Nu ska vi testa vad den här början går för. Det här är en dubbelpuck cheeseburgare med någon sås, ost och lök. Nu kör vi. Ja, jävlar. Det är bra mat. Det är jävligt god sås. Det är en skön pickle också. Jävligt crust liksom, crustigt kött. Extremt bra kryddat. Det smakar väldigt mycket. Nu har jag käkat liksom Tommy's och Donken för det här. Så det här är väl riktiga liksom bra stället som ändå påminner mig om Sverige då. Väldigt kladdigt dock kanske så här, men här har vi i alla fall stekkryddan som ni ser. Jävligt schysst, det gick snabbt på käket. Kostade typ $10 för en burgare, en dubbel cheese. Okej, en dubbel cheese och den här vatten gick på $13.50. Så typ 150 spänn. Det är väl okej liksom. Bra ställe. Jag ska hugga i mig i resten här i alla fall, få in lite mer kalorier. För burgare är alltid gott och det är... så är det. Bäst hittills, 100%. Som jag sa vid bordet där, det var... allt smakar mycket, bra crust, bra kryddat, det var bra stekyta. Vad man ska klaga på kanske, det var att köttet hängde ut lite för mycket från brödet. Det var lite kladdigt och gojsigt och sådär. Men alltså ärligt, såsen var jävligt bra. Alltså det var jävligt bra. Det var schysst käk liksom. Vad fan ska man säga. Stället är lite mysigt krypin ställe. Absolut, absolut. Så högst upp på listan just nu. Det är de absolut. Det här är inte någon video där jag ska träda på Los Angeles bästa hamburgare vart den finns. Men det, jag vill testa lite olika hamburgare ställen bara. Det vill jag. Gott folk, då har vi kommit fram till något som heter Irv's Burger. Och det här stället öppnade 1946, var väldigt, väldigt populärt. Men sen stängde det ner 2018. Så för, vad blir det? 4 år sedan stängde det ner. För att det är liksom ett familjeägt restaurang, de har bara en liksom. Och en familj med dem dog, så de stängde ner det och skulle aldrig mer öppna upp det igen. Men i år, 2022 i maj, så kom det några investerare och öppnade upp det igen. Så nu är de här och det är värsta hypen. Vad jag fick höra i alla fall så var det värsta hypen när de öppnade upp nu igen. Och det var hur lång kö som helst. Och nu verkar det vara ganska lugnt, jag vet inte om vi är här fel tid. Skitsamma, det ska bli intressant. Jag ser lite bilder och det ser jäkligt bra ut. Alltså väldigt, väldigt bra ut. Så jag tänker att vi klipper fram och käkar. Nu börjar jag dricksa 100 spänn. Det är det som är grejen med USA också. Tänk på det om ni ska hit. Ni behöver i princip dricksa överallt vad ni gör. 15% var det minsta och det var $10. Kalaset för
för 4 pers landade på $82. Nästan liknande variant som Donken gjorde som var på. Att man beställer i en lucka och så får man gå in som i ett annat rum och äta sin mat. Okej, så här har vi tavlor som lite minne och grejer från restaurangen. De har ju fått mycket priser så här, så jag vet inte om det ska vara bästa, best in town och America's number one online guide och med lite tidningar och cool. Vad har du fått? Alltså det ser ju jäkligt schysst ut här. Bossen! Jävlar, han borta. Men det där, hon, det här måste nog vara, hon måste nog vara ägaren. Ja, det verkar så. Hon är med på alla bilder. Ja, hon är med på alla bilder. Kolla, så här ser det från början. Ser du? Hur risigt det ser ut. Om pappa Dana var här, då vet man att. Då är det bra. Thank you! Jäklar! Ja, det är ju sjukt bra. Nu ska vi se vad den här rackaren går för. De här är ju extremt stora kan vi börja med att säga. Satan i gatan. Men det är början vi är här för. Ska jag då säga att du fick bättre stekryta än vad jag fick? Vill du byta? Vill du göra det? Du kan byta. Det här ser mindre. Ja, jävlar så jävlar. Alltså kolla på den här typ. Det här är ju riktigt, man ser ju crustet där verkligen. Okej, målet är att det här ska vara bättre än for the win. Tommys, det behöver inte ens ifrån. Ja, Tommys behöver inte ens. Nej, exakt. Vi lämnar det bara. Fy fan alltså. Wow. Vet du vad du smakar om? En lyxig jävla Big Mac. Ja. Det är jag tycker inte det. Fy fan vad god den var. Satan vad gott det var. Dubbelpuckat, köperost. Absolut, det är lite, det är sallad, det är tomat här i. Det är lite silverlök på toppen. Det är lite, det är pickles, det är ketchup. Det är majonnäs på toppen också, måste det vara. Alltså den är jävligt bra, man känner att det är kvalitet. Kanske lite för soggigt bröd. Mm. Om jag ska vara ärlig. Men annars så tycker jag det var jävligt schysst. En bland mellan Big Mac och en cheeseburgare. Fast en lyxig version. Ja. Det är yellow mustard senap på vår burgare också känner jag. Om man ska vara helt ärlig så är ändå får du in bättre än där. Ja, det var bättre kött. Det var bättre, det var faktiskt extremt jävla bra där. Det är, ja, får du in bättre men det är jävligt det ska bra. De ha. Men det var schysst, det var jävligt bra käk. Alltså det var faktiskt. Alltså det här är typ alltså näst bästa hittills av de fyra som vi har käkat. Absolut. Jag smäller i med den rackaren så får vi lägga en liten bättre utvärdering sen. Men jävligt bra smaker, jag gillar det. Gott i kaggen. Bra ställe. Very good food. Very good, thank you. Bra ställe. Som jag sa tidigare, brödet var väl det som sjönk lite. Om jag ska vara helt ärlig. Kunde väl kanske ha kryddat det lite bättre. Om jag ska jämföra nu med For The Win som var jävligt bra. Jävligt skön personal, jag tycker det är nice ställe. Jag tycker det är... Oh, thank you very much. Oh shit, thanks. Så här är ju... Vad säger man? Det är det stället. Jävligt bra. Här är ni i Los Angeles. Testa det om ni behöver ett bra börja hak helt enkelt. Nu rullar vi vidare. Gott folk, vi kommer fram till en ny destination. Burgers never say die. Vi har två figurer här. Det är som en blandning av en Minecraft-gubbe och terraria typ. Jag vet inte riktigt. Det här stället är väldigt intressant. För burgarna här, om vi har hört, ska vara typ det bästa i hela LA. Säger väldigt många som bor här. Sen vet inte jag om det stämmer, det ska vi ta reda på nu. Men lite story om det här stället. Väldigt nyöppnat, men det började så att det var en grabb som började smasha lite burgare på sin backyard. Och han sålde till grannar, nära och kära. Och de tyckte det var så nice. Och därifrån har det bara växt och blivit större. Och idag är det en burgarrestaurang som är väldigt populär. Jag tänker att vi kliver in här. Som sagt, väldigt många som bor i LA har sagt att det här måste ni dra till. Det är lucka här med. Det verkar vara en grej här. Hello, hello! How's it going? Hello, hello! All the way from Sweden! Oh, yeah. Yes. What's up? Sweden? You? Sweden? No, not Sweden. Oh, not Sweden, not Sweden. Okay. Alright, so I want to try out like the most popular burger. $9.91 för en dubbel burger. Sådär jag, Kinge. Nu väntar vi på vår burger. Alltså den ser väl... Okej, vad står det här? Det är då två kött. Det är ost, det är ketchup, det är yellow mustard, det är pickle och det är onions. Så det är ju alltså en cheeseburgare. Klassisk cheese. Men jag vet inte, de kanske gör det med extra mycket kärlek här. Så den kanske smakar finemang. Thank you! Thank you! Jävligt dags! Ska vi se då. Åh, satan i gatan! Jävla stekyta! Okej! Nu snackar vi yta.
byta plats. Men nu kör vi här då. Det är bäst yta hittills tror jag. Det är det. Oh, wow. Det är två köttbitar, det kanske man inte ser. Men det är dubbelsmashat. Kolla på det. De är så tunna som man inte ser. Jäkligt bra crust i köttet. Alltså nästan knaprigt. Jäkligt schysst, jag gillar det. Bra smaker. Alltså det här låter ju sjukt att jämföra det. Tänk dig en donken cheese på steroider. Men det känns ju ändå som att du lägger den ganska lågt ner i den i serien. Nej. Alltså, det är jävligt bra. Nu tog jag en vanlig cheese liksom. Det är typ den de har. Oh. Så det var den här jäveln han stod och smashade på sin backyard i början då helt enkelt. Jävligt schyssta pickles måste jag säga. Alltså de var väldigt bra. Jävligt bra. Yeah. Ja, får du in bättre? Ja, jag kommer bara tänka lite i mitt huvud här nu. In the skalle. Skallen behöver tänka vad som egentligen har varit bäst. Det har satt fem olika ställen. Liksom Donken och For the Win och det här, det är liksom egentligen inte en fair bedömning. Jag vill egentligen bara köra en burgarjakt och testa olika ställen. Men jag ska ändå göra en ordning, alltså en lista åt er. Vad jag tyckte var bäst och sämst och så vidare. Bam! Bam, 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 boom, bam! Nu har vi käkat klart, mätt och belåten. Det är verkligen. Och nu har jag varit på Donken. Vi var på In and Out. Vi var på For the Win. Vi var på Ives Burger. Eller? Ives. Burgers. Och vi var på det sista som hette Burgers Never Die. Typ, hette det så? Burgers Never Say Die. Har du inte fått bönbörjan alltså? Ja! Nej, vänta, har jag varit på sex ställen? Johnny's Famous. Nej, vet du det? Burger. Skit i det! Det äckliga jävla bönstället och de hade den där chilisåsen som skulle vara så jävla god. Vi såg den början. Ja, skitsamma. Nu ska vi ranka det här systemet då. Okej, så jag kommer sätta den här jävla bönbörjan med såsbörjan. Chili con carne början. Den är längst ner i botten. Absolut, jättekul att ni har varit med i gamet sedan dag ett typ för 70-80 år sedan. Men burgaren var så, och ja, alltså den var så ofantligt äcklig. Efter det skulle jag vilja säga att In-N-Out kommer. In-N-Out var också väldigt, väldigt bra. Det är bra snabbmatskedja. Verkligen bra mat för vad det är. Men det var inte liksom wow. Sen sjukt nog så skulle jag ändå vilja säga Donken alltså. Helt ärligt, jag tyckte den här Big Macen var jävligt god. Det var länge sedan jag käkade Donken overall och att liksom käka en Big Mac sådär på den här Donken. Jag vet inte, det kanske är lite unfair att säga att Donken var bättre än In-N-Out. Jag vet inte, sett om de delar en samma placering då. Fan vad det här blev konstigt nu. Ja, Donken var lite bättre än In-N-Out, ja, det var godare. På något sätt var det godare i den här gången i alla fall. Ja. På en fjärde plats vill jag sätta Ives Burger. Den började sången som stängde ner men sedan öppnade upp igen. Sen så vill jag... Nu, det kommer ju alltså, målet här då. Vem var bäst egentligen i den här videon? Jag sa ju från början att jag kommer inte riktigt säga vem som är bäst eller bestämma någon vinnare, men det är alltid kul att säga vilken som var bäst. Och ärligt talat, så tyvärr. Jag vågar nog ändå säga att For the Win, det var det bästa stället jag käkade på här, alltså började i Los Angeles. Och sen kommer Burgers Never Say Die på en stabil andra plats. Det var ganska jämnt med dem, men alltså kryddningen och alltså... Kanske inte texturmässigt överdrivet mycket, men det är så här, For the Win var jävligt bra. Alltså riktigt jävla bra. Nu har de 3-4 olika For the Win restauranger här i Los Angeles. Så ni behöver inte dra till den som vi stack till, för det var typ ägaren av det stället just där. Eller vad, han stod i kassan typ. Han var typ lite boss över det stället. Jävligt otrevlig snubbe. Jag vill inte träffa han igen. Jag kommer inte dra till det stället igen. Men absolut att de hade bäst burgare, om man ska vara den som är den. Jäkligt kul att testa burgare här. Om man ska vara ärlig så, jag har testat mycket så här snabbmatsställen och sådär. Så det är svårt att jämföra med när jag var i New York och testade burgare med Alpsig och Joppe. Men jag säger det igen, jag har sagt det flera gånger tidigare. Tro mig, Sverige har, alltså jag vågar nästan säga att vi har bäst hamburgare i hela världen. Alltså vi är så extremt bra på mat. Och när det just kommer till burgare så är vi jäkligt duktiga. Så var glada att, om ni bor i Sverige, var glada om ni gillar burgare. För där, vi har fan det bästa, jag vågar nästan säga det. Och med det sagt så tackar jag och bockar för LA och alla burgare. Det kanske blir lite mer käk här i dagarna, jag vet inte. Men tack till alla som har kollat. Glöm inte att subba, likea, kommentera. Promenera och allt vad det är, för jag ska promenera nu. Hej på er!